Många av de inställningar som du behöver göra för att en sida ska vara tillgänglig för personer som behöver uppläsning eller navigeringsstöd. De är osynliga för blotta ögat. De ligger dolda i sidans kod. Men Canvas verktyg för tillgänglighetskontroll hjälper dig att hitta eventuella problem. Och Det allra bästa är att du också får en omedelbar hjälp att fixa problemen. Jag går in i redigeringsläget här för att visa hur det fungerar. Tillgänglighetskontrollen är alltid närvarande som en liten symbol under redigeringsrutan och det står hela tiden en siffra som anger hur många fel Canvas har hittat. Just nu är det sex fel i den här texten, men det är åtgärder jag snabbt. Jag tar och klickar på symbolen för att få hjälp. Det första felet är att min tabell saknar en tabellrubrik och den kan jag då lägga till direkt genom att klicka i den här rutan och skriva in min tabellrubrik och när jag har skrivit den så klickar jag på Apply för att få in den. Nästa problem är att det inte finns några rubriker och det verkar ju konstigt för här finns ju rubriker. Jag skrev ju in dem, men de är inte definierade som rubriker i tabellen och då behöver jag välja att jag även vill definiera dem som rubriker och så klickar jag på Apply. Här kan det vara lite knepigare att förstå vad det är för fel. Men felet som är här det är att här har jag rubriknivå 2 och sen har jag en underrubrik som är satt med rubriknivå 4 och då blir det fel i logiken. Så det här behöver vara rubriknivå 3 och då kan jag helt enkelt välja att jag låter Canvas fixa detta. Och så klickar jag på Apply. Sen har Canvas hittat text här som ser ut som en lista men som inte är formaterad som en lista och den gör det åt mig supersmidigt. Jag bockar i att det här är en lista och klickar på Apply. Nästa fel är att jag glömde skriva beskrivningstext när jag laddade upp den här bilden, så det gör jag här i denna rutan igen. Och När jag är nöjd så klickar jag på Apply igen. Och sen slutligen så är här alldeles för låg kontrast. Jag tyckte det var lite coolt med ljusrosa rubrik, men det var det tydligen inte. Och jag kan helt enkelt prova mig fram. Kolla här, jag tar drar neråt lite så att jag väljer en lite mörkare färg. Och när Apply-knappen blir tillgänglig, då bedömer Canvas att det finns en tillräcklig kontrast för att den här ska fungera. Så jag nöjer mig med, med det, klickar på Apply och nu får jag tre glada ballonger som talar om att jag är helt färdig med tillgänglighetskontrollen. Så jag kan ta och stänga min tillgänglighetskontrollruta. Jag har ingen siffra vid tillgänglighetskontrollören och jag kan spara och publicera min sida.